Är nummer två Gravity och Bert Johansson står i 1,80, 1,90 ungefär. Bert Johansson sa dock före det här loppet att hästen inte kändes riktigt bra i värmningen, men brukar skärpa till sig när det blir lopp. Vi får se hur det går. Nummer två Gravity, alltså favorit i loppet, och där släpper bilen fältet. Öppnar inte så där jättesnabbt. Det gör istället nummer fyra Optimus och nummer sju Dear Hoonline. Nummer ett Heads or Tails är också med snabbt från start, likadant nummer tre Pack Ice. Men det blir nummer ett fyra Optimus som tar hand om ledningen före nummer sju Dear Hoonline och ett Heads or Tails. Nummer tre Pack Ice lägger sig i andra paret utvändigt, och så blir det då en galopp för favoriten nummer två Gravity. Han hade då kanske rätt, Bert Johansson, att hästen inte riktigt kändes helt hundraprocentig. Var ju inte riktigt bra senast på Eskilstuna heller, men desto bättre i starten innan då han vann ett V65-försök. Nu blir det ett jobbigt lopp för favoriten nummer två Gravity, som alltså ligger sist i fältet. Nummer ett Heads or Tails leder loppet före nummer sju Dear Hoonline. Nummer sex Utopia lägger sig utvändigt. I tredje häst invändigt sitter fyra Optimus, har nummer tre Pack Ice på utsidan. Fjärde häst invändigt nio Facing Facts med fem Falcon Mick på utsidan. Därefter följer 12 Stand By Me, 8 Souvenir Led, 11 Kevin Blueline och 10 Lady Parley. 15 öppnar ledande nummer 1 Heads or Tails första varvet på, har 6 Utopia på utsidan. Bakom sitter nummer 7 Dear Hoonline, andra paret utvändigt nummer 3 Pack Ice, 9 Facing Facts, tredje paret invändigt med nummer 5 Falcon Mick på utsidan, och favoriten i gult Gravity med Bert Johansson som galopperade efter några hundra meter. Han lär nog försöka ändå, Bert Johansson här. Han kan ju inte göra så mycket annat från det läget. Han ger sig strax iväg skulle jag tro. Fortfarande är det nummer ett Heads or Tails med Torbjörn Jansson som leder loppet. Torbjörn som förut vunnit det här loppet, Silverörnen, de senaste två åren med hästarna Foolish Crown och Pale Amber. Ska det bli en tredje triumf? Just nu ser det ut som Torbjörn kan vinna, eftersom han leder med nummer ett Heads or Tails. Längre ner kommer en attack från nummer 12 Stand By Me som går mycket snabbt långt ut i spåren. Så kommer favoriten ännu längre bak, kanske ännu snabbare. Det är en bit fram till Heads or Tails. Dear Hoonline har hittat luckan. Dear Hoonline försöker tränga sig förbi, men det är nummer 12 Stand By Me som har ett grepp. Längre ut så kommer favoriten, men kommer kanske inte att räcka fram. Eller blir det en seger för Optimus som tränger sig förbi? Ja, det här var mycket hårt i mål. Fyra Optimus, 12 Stand By Me, eller kanske blev det favoritseger då för nummer 2 Gravity. Vi får återkomma. Det var mycket hårt i mål, men det blev nummer 4 Optimus och Staffan Osterling som vinner före nummer 12 Stand By Me och trean